Ja, Hoso ska vara favoriten. Har ett bakspår. Han möter inga duvungar. 6 miljoner dollar rhyme. Kommer den till det loppet? Den tycker jag Fredrik Larsson har kört otroligt klokt med. Han har gjort det ena bra lopp efter andra. Inte tryckt av från start. Vad händer om han gör det idag? Det är ett motbud som heter duga till Hoso. Det kan jag garantera. Gretzky BR låter de ju uppåt på. Och tror kan leda från start till mål. Kanske svårt att han ska leda till start till mål. Men fyra William, om han är i form. Sen tyckte jag Timo lät mer confident med nummer 12, Elis. Leon, det är kort tid kvar till start. 4,5 minut. Den sjätte avdelningen. Den sjätte avdelningen, det är ju ett mycket spännande lopp. För min del så blir det två hästar där. Det blir Million Dollar Rhyme och så blir det 9 Hoso. Men som sagt, det ligger öppet för att det kan bli någon annan också. William, Bike och Barfota, det känns ju också spännande om det nu blir så. Så nej, det är ett helt gäng ombudet där, men jag rankar 9 före 6. Och så avslutningsvis så avslutar vi med Karlen Gretzky BR, där man vill köra till front, men vi börjar med den läckra 1 Norton Commander. Ja, här har vi en häst som verkligen utmärker sig när han är på tävlingsbanan. Mycket fin värmning idag också, rör sig lätt, bra, fullspänst, springer och klipper med öronen och ja, helt läckert intryck på Norton Commander. Vincero Gar, det här var lite lugnare, han körde till ordentligt sen på upploppsrakan Gocciadoro. Och han är också riktigt rapp i fotarbetet, den här hästen. Runt om blir det dessutom ikväll då. Han låg väl lite lågt ändå angående segerchanserna. Nummer 6, Million Dollar Rhyme, var inne på inneplan här. Han såg lugn och samlad ut och Fredrik B. Larsson ser ut att ha hästen där han vill ha honom. Han har ju varit ute och testat mot den äldre eliten också och bra formintryck på honom. Likaså här majestätiskt intryck på Who's Who som var ute i långvagn för tränare. Och det såg väldigt bra ut på favoriten också. Ja, är den här kullen? Jag tycker kullen som sådan är lite sämre. Men det här loppet är väldigt bra tack vare att det har kommit till då utländska hästar. Vi har ju då en som har vunnit Hambytonian. Perfect Spirit, när vi inte pratar någonting idag. Hur fin såg inte den ut senast? Mm. Sen har ju Million Dollar Rhyme varit lite late bloomer. Han kommer ju bli riktigt, riktigt bra alltså. Va? Och även Hoso håller ju på att utvecklas och ser ju bara bättre och bättre ut. I William var jag ju besviken på i fjol. Va? Hoppas han kommer tillbaks och kan visa det han kan. Va? Så att det här kommer ju bli ett vrålhäftigt lopp det här också. Och just en sån som Million Dollar Rhyme med Leon har ju varit med faktiskt i elitloppet. Ja, precis. Han har väl sökt lite hårdhet i väldigt tuffa sammanhang då, så han provade ju på den äldre eliten här och han gick ju bra hela tiden i skymundan och Fredrik har ju med avsikt då försökt ge honom lite snälla upplägg för att bygga upp honom helt enkelt och det är ju det här loppet han har haft i sikte hela året. Det sa han till mig häromdagen när vi pratade och alltså, jag har laddat för det här i ett år nu och nu är det äntligen dags. Jag tycker att han har gjort det så bra, Fredrik B. Larsson. För han har, även om han har varit med i hetluften, som man måste göra. Du kan inte sitta och åka på Lindersberg och tro att du ska få fram en elitloppsvinnare. Du måste matcha dem så att de får känna på hetluften för att de ska utvecklas. Men han har kört hästen så bra. Han har inte tagit ut maxbalanser på honom. Han har kört hästen vettigt, lärt hästen att gå till slut i de här hårda sällskapen. Det ska han ha en cred för, Fredrik B. Larsson. Du Jorma, hur kändes William ikväll? Vad tyckte du om honom? Jag tyckte han mycket bättre än nu av värmingen. Han nu tyckte bra av värmingen. Mm. Vad var det som var bättre ikväll tycker du? Varför är du mycket mer nöjd nu? Ja, han nu har just då ett lopp på kroppen och hästen och lite tung på kroppen och lite säk och var rätt vik. Han nu bättre, säkert och bättre idag. Tror att ni kan vinna ikväll? Vad tänker du, Jorma? Ja, hoppas det. Hoppas det. Han möter bra hästar och andra hästar och tävlar hela tiden. Han är bara andra starten. Och jag är nöjd av värmning. Hur startsnabb är William? Vad tycker du? Okej, just nu är bra spår och hoppas det. Allt har fungerat bra. Tyckte hästen är bra. Härligt. Lycka till, Jorma. Tack.
Ja, ni alla som sitter och lyssnar på det här är såklart intresserade av detta. Million Dollar Rhyme, Fredrik, har du känt på honom ikväll på Solvalla på hemmaplan? Vad tyckte du? Han känns jättefin. Lite mer laddad än senast och det är bra tycker jag. Jag försöker läsa till lite formen nu inför det här loppet. Och så. Och det känns bra. Starten, vad tänker du där då från spår 6? Vad tror du att ni tar vägen? Ja, det är svårt att säga. Det är lite långt ut och snabba hästar innanför. Men vi får ju vara med ordentligt från början och skapa oss en position. Ja, jag får ha lite öppet sinne där. Vi inte låsa med någonting. Kommer du ändra någonting? Nej. Lycka till. Om allt är som det ska så ska Who's Who göra sitt livslopp här ikväll. Så har ju tränaren Pasi Aikio planerat då till kvällens start. Känns det som att han är i superform? Vad säger du Pasi? Ja, han är riktigt pigg och fräsch känns han. Så han det känns som att han håller på att krypa i skinnet men på ett riktigt bra sätt. Hur brukar han kännas då om du skulle jämföra lite då? Ja, vad säger du? Nej, men så kändes han ungefär som derbydagen förra året. Han håller på att krypa ur skinnet men han börjar inte pulla utan man märker att det är mycket energi. Hur känner man sig då som tränare när man får den feelingen? Nej, riktigt kul förstås. Det känns som att alla bitar är på plats just nu i alla fall. Ja, vad tror du? Nej, men det är klart jag hoppas på min häst. Men det är ju, han kan göra sitt livslopp och ändå vara trea i loppet. Det är så otroligt bra hästar med. Så det ska bli riktigt spännande. Mm. Så är det ju. Men vem tror du är den värsta konkurrenten då, Pasi, på förhand? Nej, jag har inte velat peka ut dem för att det är så många otroligt bra hästar. Så det är bara att välja en. Så, alltså, de är så riktigt bra så nästan vem som helst kan vinna. Några ändringar eller är det något som du kommer ändra på? Nej, vi kommer köra som vi har gjort. Ja, jättebra, lycka till. Tack. Ja, ni, Untersteiner har en seger hittills ikväll. Vi pratar om det, Peter. Hur mycket sitter man och tittar på sina andra konkurrenter när man värmer sig här inför ett sånt här miljonlopp som det är ikväll? Jo, det är ju många av de andra man känner igen så det har man lite koll på. Hur kändes ditt bidrag då? 5 raka vinster har han. Heart of Steel nummer 11. Det känns som en rolig. Han har ju gått i det här loppet på vis nu tycker jag. Så han känns bara bra. Hur känns han nu då mot innan? Tycker du att du ska bedöma värmningen just nu ikväll? Han har gjort prestationer hela tiden ju, så han verkar hålla sin fina stil. Vad krävs för att ni ska vinna? Ja, det är mycket faktiskt för att de kör väldigt mot varandra, de andra, och vi får ligga i draget. Lycka till. Tackar. Mm, Rickard, innan vi går på Piraten då, vem tror du vinner jubileumspokalen som är dagens dubbel 1? Ja, alltså de flesta tror det är Who's Who, William, Million Dollar Rhyme. Men jag tror faktiskt lite grann på en liten rysare, Spickleback Face. Oj, kul att se. Varför tror du på den? Jag snackar med han är nog en av de minst spelade i hela loppet. Alltså, det är kul att se honom. Jag tycker illa det. Såklart, han möter ju väldigt bra hästar. Förmodligen vinner någon av dem redan har nämnt. Men om man ska ha en rysare så, Spickleback Face. Mm. En berg- och storlopp, den är ju sen gammalt. Ja, det brukar smälla då. Mm. Det brukar kunna göra det. Hör du, On Track Piraten, hur känns han tycker du mot tidigare nu mot slutet? Han är jättepigg i värmningen idag. Han har känts bra hela tiden tycker jag. Men det känns som att han börjar komma i den där vinterhöstformen igen nu. Och var bra senast, väldigt bra senast. Och han är inte framme och gjorde ett bra lopp. Och piggare värmningen idag. Så jag tror på lite chans, det gör jag. Mm. Hur är feelingen då om själva loppet? Han startar ju från 40 meters tillägg. Ja, men vi har ju 3 varv på oss hämta in. Han har gjort det där flera gånger förut. Och han trivs ju när han har... inte sämre hästar framför sig, men hästar som inte kanske har samma styrka som han. Så när han känner att han rår på dem så spelar det ingen roll hur mycket tilläggen har. Han gillar att tävla mot när han får känna att han är lite bättre än de andra. Men du har segerfeeling? Det måste jag ha varje gång man kör en sån här häst. Och han är varit ute i de tuffaste tänkbara gängarna hela året. Där. Men just det med 3-1-loppen när det är olika kategorier på hästarna på volterna så tycker jag att han är extra bra. För då känner han sig som att han är lite bättre. Då. Och du sa ju det, att när det börjar svalna av lite temperaturen i luften så brukar ju hans form komma. Ja, det är väl vidare känt att så har det varit tidigare. Och när jag körde den första gången i fjol var ju sent på året. Och då gick han ju bra sen hela vintern. Så att, men jag tycker att han kanske har varit bättre än tidigare år nu på sommaren också. Spännande. Lycka till nu. Kan behövas.
Nu har vi också fått höra rösterna ifrån tränare och kuskar inför jubileumspokalen. 21.27 är starttiden för det loppet, så vi har en drygt 7 minuter kvar att prata upp just jubileumspokalen. Och Spickelbackface, där stack Rickard Skoglund ut. Ja, det var en riktig kantboll. Ja. Det är ju en häst som vi inte har pratat någonting om. Den har ju gått bra, har gjort, va? Men ja, varför inte? Allt kan hända. Och Leon, vad säger du om värmningarna och en häst som vi inte, absolut inte har pratat mycket om? Det är ju bland annat 8 Perfect Spirit, hambovinnaren. Ja, det är en mycket läcker individ också. Men som sagt, spår 8 här, det är ju inte bra för han. Det tycker jag inte. Så han rankas ju ner tack vare att han har ett dåligt startspår då. Och på det du har sett i värmningarna, det är ju idel bra hästar. Hur har det sett ut? Jag tyckte William var väldigt fin i sin uppvärmning. Det tyckte jag var kanske det stora utropstecknet ihop med Who's Who. Jag gillade verkligen vad jag såg på William. Och det ska bli kul att se honom idag, om han kan hitta tillbaka till det där som han visade under treåringssäsongen. Hur tufft är det, Hultman, att komma som William, att ha en start inför jubileumspokalen så här? Ja, det är ju stentufft. Men är det någon som kan greja det? Det är ju Timo Nurmos. Men normalt sett så ska du inte gå alltså, va? Men vad Timo Nurmos gör och hur han gör, det vet inte jag. Så han är ju en enastående att kunna träna hästarna till en start och de inte har varit ute på hur länge som helst och de bara går ut och formligen lyser klass och form om. Va? Så att, jag vet inte om man smygkör lite tempojobb med dem hemma så att de har gått ett par lopp i träning så att säga. Fast de inte har gjort det då. Ja, jag vet inte, jag har inget bra svar på det. Sen att de måste vara väldigt vältränade. Men det är ju alla som startar i det här loppet. Alla 12 i det här loppet, eller 11 nu när den struken, är ju väldigt vältränade och förberedda för det här, va. Så att, men det kan inte vara någon fördel. Hade William gjort en 3-4 starter, då hade det väl varit optimalt. Ja, för det är som jag läser svårt, i alla fall. Det är lite svårt att sätta in just William när han bara har en start i år. Hur? Ja, och då såg han ju inte speciellt rolig ut. Då såg han ju bara seg och tråkig ut, även om han var 3 på 12-7 fullväg. Mm. Det är ju en häst vi ställer oerhörda krav på, va? För att vi vet ju vilken kapacitet han har. Men efter kriteriet för 2 år sedan, då blev det ju strul. Va? Det har ju inte stämt riktigt då. Sen vann han ju ändå Europa-derbyt i fjol. Va? Och det var ju bra gjort att han Nurmos och kunna få tillbaka han till det. Då. Vi har ju också Dagens Dubbel som drar. Ja, men jag får väl försöka då med William i första. Och sen så tar jag hästarna 2, 6, 10 i andra. Och med det sagt så verkar det som att det är defilering på Solvalla. Och det är just inför vad som stundar. Ett 5-åringslopp, det handlar om jubileumspokalen. Från travbanan Jägersro kommer han, den bildsköne fuxen Norton Commander, tränare och körsven Konrad Lugauer. Nick Elving sköter deltagare nummer 1. Vi tar emot Norton Commander, Konrad Lugauer. Från Norge kommer 2 Gretzky BR. Magnus Tejen Gundersen är körsven. Pappa Geirvegar tränar. Benedikt Skage sköter den dagliga vården. 2 Gretzky BR. Robert Berg tränar nästa deltagare. Får ikväll Erik Adielsson i sulkin. Spickelbackface sköts av My Hedberg. 3 Spickelbackface. Erik Adielsson. Han är ägare, han är uppfödare, han är tränare. Timo Nurmos till nästa deltagare. Nummer 4, William Jorma Kontio. Fredrika Sandberg sköter 4, William. Från Italien kommer Vincero Gar. Tränare och körsven Alessandro Gocciadoro. Maio Petrilainen sköter 5, Vincero Gar.
Bosch på gång. Nummer 6, Million Dollar Rhyme. Fredrik Bilarsson, tränare och körsvän Arthur Leportier har hand om den dagliga vården. Nummer 6, Million Dollar Rhyme. Nummer 7, Selmer IH. Ingmar Hultqvist tränar. Mika Fors i sulken. Anna Eidegren med Jarre Fötter 7. Selmer IH. Daniel Redén tränar. SRF Stableager. Carl-Johan Jeppsson får ikväll chansen bakom åttan Perfect Spirit som sköts av Per Pergenius. Åtta Perfect Spirit. En kopia av pappan, Maharadja är han. Nio, Who's Who. Travkompaniet äger Pasiaiki och tränar. Örjan Kihlström, Who's Who. Jenny Ek sköter Who's Who. Peter Unstersteiner i orangea färger. Erik Sedelund sköter nästa deltagare. Heart of Steel, Peter Untersteiner. Och från stall Timo Nurmos kommer 12 Elis. Som i Harper, Hanover. Olli Koivonen i sulken. Rebecka Sjöberg sköter 12 Elis. Olli Koivonen, lycka till! Starten sker om 5 minuter. Då har vi sett dem defilera till jubileumspokalen, 1 miljon kronor och evig ära till vinnaren av det här loppet. Och vilka individer alltså. Ja, ta bara som en sån här grej, nummer 8 Perfect Spirit, när vi inte pratat ord om. Han har vunnit Hembetonian, Sprintermästaren. Han såg lysande ut senast när han vann nere på Visby på 11-7, joggandes. Han har tjänat nästan 10 miljoner kronor. Ja, det har vi inte pratat om. Men det är klart, det är som Leon sa. Han har ju 10:e spåret. Han fick ju verkligen Svarte Petter i spårdragningen. Men om det är någon här som kan klara det, tror du att det är Perfect Spirit då? Jo, men jag tror inte han är tillräckligt snabb för att kunna köra till och få en bra position. Utan han måste ha tur helt enkelt. Mm. Att det blir något hål, att någon hoppar och han kommer ner liksom. Så han kommer... För hamnar han sist utvändigt, ja, då går det ju inte. Nej. Men jag tycker Perfect Spirit ser riktigt läcker ut. Och jag funderade faktiskt på vem Örjan skulle köra i finalen. Mm. Jag tycker de har visat sig att de har varit lika bra. Men... De är stjärnor allihopa, Leon, och de har defilerat och det är provstarter framför dig. Ja, det går väl knappt att göra en anmärkning på någon. Alla ser ju riktigt, riktigt fina ut. Och tränarna har ju toppat mot en sån här insats. Och, ja, det ska bli en ren fröjd att skåda. Hoso utmärker sig ju på ett mycket positivt sätt. Det gör sin andra provstart nu. Det gör även William på den bortre långsidan. Båda två ser lysande ut. Det ska bli väldigt spännande att se William idag. Jag tycker han har sett bra ut inför här och han fortsätter att ge ifrån sig ett härligt intryck också. Gretzky BR har ni ju bild också. Mycket bildskön häst som har ett fint utgångsläge. Och där hörde vi Magnus Tejen Gundersen också. Han skulle ladda för ledningen och han skulle inte släppa till någon som det lät. Så ja, räkna med att det kommer Gundan från start också. 2 minuter har vi kvar till det äldsta loppet. Det är dagens dubbelinledningen. Det är också jubileumspokalen. Ett 5-åringslopp som håller grupp 1-status med 1 miljon kronor till vinnaren. Vi har fortsatt 2 Gretzky BR, Norges hopp om att segra i detta storlopp. Och troligtvis den spetshästen. Mm, det tror vi. 1,5 minut kvar. Vi njuter.
30 sekunder. Nu är det dags för lopp 11. Det handlar om årets upplaga av jubileumspokalen. Femåriga hästar av världsklass bakom bilen svingar jubileumspokalen med 100 meter kvar till start. Och de är iväg. Invändigt 1 Norton Commander. Här kommer 2 Gretzky BR. Längre ut på banan. Duon 5 Vincher och Gar. 6 Million Dollar Rhyme. Galopp för 3 Spickleback Face. 5 Vincher och Gar till ledningen för 1 Norton Commander, 2 Gretzky BR längre ut i banan, 7 Selmer IH. Diskvalificerad 3 Spickleback Face, Erik Adielsson diskad 3. Ur svängen ledarskifte 2 Gretzky BR tar över nu i andra spår, 7 Selmer IH därefter i andra, 6 Million Dollar Rhyme med i ledaryggen, 5 Vincher och Gar. En bit ner fortsatt i tredje, 4 William. 500 km tiden 08,3 med 2 Gretzky BR främst ekipagen med 1500 meter till mål. Ner i kön då 4 William med i ryggen på ledande 2 Gretzky BR, 5 Vincher och Gar. Tredje inre har det blivit för 1 Norton Commander. 6 Million Dollar Rhyme perfekt med som 2 i andra spår. Vem sitter i tredje ytter? 9 Who's Who. Sedan en bit ner, fjärde ytter 11 Heart of Steel. Därefter i andra spår 12 Elis. Perfect Spirit finns på innerspår. Längst bak 4 William. Gundersen främst tillsammans med 2 Gretzky BR. Kilometertiden gott folk. Toppfina 10,4. Gretzky BR på utsidan 7 Selmer IH. Vi är nu ute på slutrundan. På innerspår 5 Vincher och Gar, 1 Norton Commander. Där i andra spår 6 Million Dollar Rhyme, 9 Who's Who. Längre ner i andra 11 Heart of Steel. Då är det galopp för 4 William. Ut på långsidan Gretzky BR i ryggen Vincher och Gar. Drar tåget i andra spår, det gör 7 Selmer IH med i dennes rygg 6 Million Dollar Rhyme. Diskvalificerad 4 William, Jorma Kontio diskad 4. Då är Million Dollar Rhyme på gång via tredje. Mellan nästar 5 Vincher och Gar. Där finns även Norton Commander. Who's Who just nu femte. 500 meter återstår. 2 Gretzky BR under presset av utvändige 5 Vincher och Gar. Där bakom i andra spår 1 Norton Commander. Duon 6 Million Dollar Rhyme. Who's Who finns i tredje. De är där i utgången av svängen. Grepp just nu för Vincher och Gar. Längre ut i banan 6 Million Dollar Rhyme. Who's Who. 6 Million Dollar Rhyme med grepp just nu. Norton Commander invändigt. 6 Million Dollar Rhyme för 9 Who's Who. Norton Commander invändigt närmar sig. Norton Commander, Million Dollar Rhyme, Who's Who längre ut i banan, Who's Who! Ja, Stefan, vad är det för upplopp vi får se? Ja, det är ett händelserikt lopp. Det händer både det ena och det andra. Och, Fredrik B. Larsson hade lite otur, tycker jag, med Million Dollar Rhyme. För han låg så bra på det. Och så hoppar den framför Selmer IH. Och då ska han gå ner och runda den. Men då viker han ut inifrån Vincer och Gar. Och då får han gå i tredje spår och dra hos Ho. Hos Ho fick ju loppet. Örjan körde ju som en gud, gjorde han, va. Och han avgör på sin otroliga löpskalla han har, hästen. Jag vinner inte med mycket, men han vinner ganska säkert ändå. Örjan visste vad mållinjen var, va. Men han fick ett otroligt fint lopp serverat av Örjan Kihlström. Han är en mästare, Örjan, i de här stora loppen. Och han liksom bara måttar in det med minsta möjliga marginal. Ja, det ser ju segt ut. Här är han ju på och knackar och fixar på han, va. Men det är synd, jag menar, om Fredrik B. Larsson. Hans häst får ju få en tredje tagg i sista kurvan i onödan, va. Hade han inte fått det, då hade det ju sett annorlunda ut. Leon, ja, det är ju upploppet. Ja, det är ju precis det som Stefan är inne på. Det är det som är loppavgörande, att Vincero Gar kommer ut och att
Fredrik B. Larsson inte får komma ner i andra spår där. För det skiljer ju bara ett huvud mellan dem över mållinjen då. Så det var ju ett par riktigt, riktigt vassa prestationer. Norton Commander med som trea där också. Gör det ju otroligt bra också att ta en pallplacering i det här stentuffa fältet. Tyvärr då William hängandes och galopp under slutrundan då, så att han söker väl fortfarande efter formen, men vilket härligt lopp, och den preliminära segertiden var 11 blankt också. Och vilken häst nummer 9, Who's Who, Örjan Kihlström och Pasi Aikio som tränar detta monster, och vi går ner till Matteus som har träffat tränaren. Ja, vad känner du? Vilken känsla, är det riktigt kul. Fasen vad bra han var, skönt. Örjan är grym, fint lopp alltså, härligt. Vad känner du för din häst? Jag älskar ju honom. Alltså det, han betyder mycket. Alltså. Så är det. Hur känns det att du, vi kan gå ut på banan, Pasi? Hur känns det att du har liksom tagit honom hela vägen? Ja, men det är klart det känns helt underbart. Alltså att det, den häst vi har haft hela tiden. Och visa högt kunnande från början och utveckla som han har. Det är jättehäftigt. När jag förstod att det var en häst utöver det vanliga? Nej, men utöver vanliga, det märkte man ju rätt tidigt när han började starta. I kvalloppet tyckte jag att han var helt fantastisk när jag körde. Men sen att han skulle utvecklas till en sån här häst, det är ju, det kan man inte drömma om. Så är det. Vad säger du om loppet ikväll? Jättehäftigt. Och Örjan gav mig ju ett helt skolexempel på lopp. Alltså, han är grym. Vad tänker du om Prix d'Amérique? Ja, men det är klart, vi måste ju försöka, så är det ju. Det känns ändå att han har några växlar till och han är under utveckling, så det ska bli spännande. Hur var det liksom att börja på Menhammar och liksom allt det där med vad det liksom innebär med alla hästar och ta över efter en tränare som har gjort det väldigt bra i form av Stefan Hultman? Hur var det steget? Nej, men det, jag tvekade inte när jag fick frågan. Det gjorde jag inte, för att det är världens chans för en tränare att börja med såna hästar ändå. Men det är klart det är tufft, så är det. Trodde du att det skulle liksom sluta så här? Absolut, man måste tro på sig själv och det man gör, så att det trodde jag absolut. Härligt med glädjetårar. Tack du. Där fick vi höra tränare Pasi Aikio om Who's Who efter segern i jubileumspokalen. Och det var ju såklart Örjan Kihlström som måttade in och passerade Million Dollar Rhyme med knapp marginal. Och trea mål blev nummer 1, Norton Commander. Ja, vilken insats. Nu har han slagit de här ruggigt bra femåringarna. Och hur bra är han? Nej, men han är nog där han är. Det fattas ju ett litet snäpp upp mot Maradja till exempel. Va? Men det duger ju bra när man är på den här nivån. Och det som är glädjande är det ju att han verkar inte vara några bekymmer med en. Han kan ju tävla på regelbundet och han är ju bara 5 år gammal. Så att kan han tävla på den här nivån han är nu några år till, då kommer de ju ha fantastiskt kul med en såklart. Va? Och, men det som slår mig på hästen i alla fall är att han har ju... De två värsta hästar jag har haft rent löphuvudmässigt, det är ju From Above och Maradja. Mm. De tävlar ju alltså mot bilar. När man satt och körde på rakbanan och kom upp en bil och skulle köra om, både From Above och Maradja, de svarar bilarna. Sådana löphästar var de. Va? Och den här hästen har ju fått det. Mm. Och det har man ju tagit hand om och kan ha utvecklats tack vare det. Och blivit bättre och bättre och bättre. Så tycker jag de gör rätt och inte startar för ofta med hästen. Mm. De väljer sina slag hela tiden och väljer det som passar hästen. Så att matchningen är ju begåvad på hästen. Och det gör ju att han tackar för det hela tiden. För att den här HSO vet ju vad mållinjen är. Och, och det har ju Örjan också hört med och format till. Och lärt han det. När han ska veta så att säga när... Det såg ju som att han hade slagen 200 kvar. Ja. Men ändå ser han huvud och hals före mål. Va? Och det är lite typiskt det jag menar. Och just det med att de pratar lite grann om Prix d'Amérique. Det är ändå en bit kvar till det. Det är ett halvår bort. Och det är en bit kvar. Vad behöver han för att nå toppen?
Som jag ser utan att vara kritisk så behöver han höja sig ett snäpp. Mm. Så är det alltså, va? Det är ännu tuffare där nere. Du ska springa ut på en ännu längre distans och du ska lära, hästen måste lära sig startmomentet. Det går, han måste lära sig att bli startsnabb. Maradja blev ju startsnabb i voltstarten där nere. Så det måste han lära sig. Och så måste han ju stångas på med de där stora hästarna där nere. Va? Mm. Det ligger ju lite fatet att han inte är så stor. De brukar ofta vara lite större hästar än de som lyckas nere på Frankrike. Men alltså, jag förstår ju att man vill prova. Han är ju en sån häst som man... som är värd att prova, såklart. Han har attityden för det. Absolut, absolut har han attityden till det. Och skalle. Han har den där skallen och han vill ju... Det har man ju sett tidigare, senast han startade på Eskilstuna. Då såg han ju också seg ut, 800-900 kvar. Och snörjade han bara väck fram körspöt och knackade lite på han. Så bara sög han ju tag i grejerna. Va? Så att han har ju fått den här fina inställningen från sina föräldrar. Och när man ser de här i slutsvängen, fältet har ju minskat när det... Här kunde jag ta gift på att han skulle vinna buslet. Mm. Men sen han tar ut den här så händer det inte så mycket. Och Fredde manar på sin här. Det här trodde jag nog han skulle få svårt att hinna fram. Men sen ser man ju här då att när Örjan bara manar på att han får upp farten och vill bara förbi helt enkelt. Han har en jävligt löpskalle, hästen. Det var en del hästar som man kan säga underpresterade lite grann. Det är ett lopp man ändå satsar hårt för. Mm. Men det var ändå sex hästar som var med in mot upploppet, ja, runt slutkurvan. Visst, men det är ju alltid så, va. Det som var lite synd att se, kan man väl tycka, det är att William inte, han ser inte riktigt perfekt ut. Mm. Han har svårt att komma tillbaka efter sin treårssäsong. Perfect Spirit missade jag faktiskt. Den såg aldrig. Jag vet inte vad som hände med honom tyvärr. Så att, men det kördes ju så hårt tempo så att, då blir det ju så att det blir några som faller ifrån. Prestationerna i sig från Who's Who, Million Dollar Rhyme och ett Norton Commander. De är enastående. Ja. Ja, verkligen, vilket jubileumspokalen vi precis har fått tagit del av. Nu har vi också resultatet klart med Who's Who som segrare före Million Dollar Rhyme och ett Norton Commander. Vi ska se om vi har... resultatet här, 2,06 vinnarodds på 9, Who's Who, tvillingen 7,47, vi har triodds på 67, blankt, man vann på tiden en 11,1. Vi har V5-värdet 229 kronor och V75-värdet efter 6 avdelningar är 300 kronor. Leon, har du hunnit smälta reaktionerna lite grann och vad du precis har fått se? Ja, lite grann har jag fått smälta. Men vi måste titta på en situation här. Om vi kan spola tillbaka till ungefär 600 kvar då. När Alessandro Gocciadoro tar sig ut med Vincero Garder. Då gör vi det. Vi spolar tillbaka bandet till drygt 600 kvar ungefär. Ja. Ja, lite tidigare. Lite tidigare. Lite tidigare. Ännu lite tidigare. Han går ut från innerspåret där. I rygg på Gretzky BR. Går in. Här nu sitter ju Selmer IH utvändigt ledaren. Ja, precis. Och Fredrik Larsson sitter ju klockrent i rygg. Och Fredrik vet ju att han har hos O i rygg. Va? Här sitter ju Fredrik bara och väntar på att han ska runda Selmer IH. Hade han fått gjort det utan att Gocciadoro går ut... där. Mm. Hade Fredrik kommit ner där, då hade Örjan fått gott utfändet om Million Dollar Rhyme genom hela sista kurvan. Ja, då vinner ju Fredrik Belarsson istället. Mm. Så att det gäller att ha lite flax också. Man måste ha marginalerna på sin sida. Ja, det är små marginaler som det handlar om när det handlar om race. Ja, på den här nivån med så här bra hästar, va, så där blev ju löpavgörande som jag kan bedöma i alla fall. Vad säger du, Leon? Ja, och sen det är väldigt svårt att se från våran vinkel här. Man skulle ju gärna vilja ha sett framifrån då, om galoppen på Selmer IH kommer innan Gocciadoro går ut eller om det är lite snävt där när han trycker sig ut då helt enkelt. Mm. För det såg ju ut på hästen som att han ville ut i banan, om du förstår vad jag menar. Ja, exakt. Exakt. Så han bryter ju lite grann utåt. Jag vet inte om det är någon touch där och det är det som gör att Selmer IH galopperar. Det går inte att se på de här bilderna, men ja, det hade ju kunnat bli en annan segrare i loppet om
han inte hade kommit ut i det läget. Who's who? Grymt, sa grisen. Så är det. Så är det. Det är små marginaler alltså. Det, och det är, jag tycker nästan lite synd om Fredrik Larsson. Jag tyckte han... Men Örjan är en mästare på det här. Alltså han har... Jag vet inte om man ska kalla det för tur. Det är väl korkat att säga det. Men det stämmer ofta för han i de stora loppen. Det blir sällan fel liksom. Jo, och det säger man väl nästan gång på gång när det kommer till Örjan att... Nu hade han tur, nu hade han tur. Men någonstans kan man också säga, det är inte bara tur. Ja, visst, han har tur också, men han är en jävla driver. Alltså. Ja, fruktansvärd driver. Och fruktansvärd driver. Och just det att han gör aldrig misstag när det är stora lopp. Nej. Han är oerhört skicklig då. Örjans meritlista, den går inte av för hacker. Nej, han har vunnit allting utom Hamiltonian. Men han har också haft bra hästar också. Ja, haft hyggliga hästar. Det är ju så, framgång föder framgång. Det är ju automatiskt. Va? Så att det är ju inget konstigt. Nej. Det är det ju inom allting. Tar du idrottsmän, idrottskvinnor. Är du duktig hockeylirare, då spelar du bra hockeylag. Mm. Och då vinner du ju större troféer och så vidare. Det är så det fungerar. Leon, några slutord från dig? Ja, om man skulle kunna få titta på starten igen också så kan du ju se... hur på millimetern man ska köra från spår 9 också. Han är ju otroligt nära och liksom få Fredrik B. Larsson att hamna kvar i tredje spår också i ingången till första sväng där. Så att Örjan, han fick ju den ryggen senare att tillgå på. Han nöjde sig med det då, men han är ju väldigt, väldigt nära på att hålla ut honom också. Och det är väl det han har i sikte också. Det är inte lätt att få riktigt bra fart på de här när du har bakspår. Du måste tajma bra. Kolla vad nära han är där. Och det är det jag menar med här är den här. Jag tror nästan han släpper ner Fredrik Larsson där. Ja, han är nöjd med att ha den ryggen då. Det är den ryggen han vill ha. Det är hans värsta motståndare där. Och sitta rygg på honom, det tycker Örjan är smaskigt va. Men ni sa ju det också, det här med Who's Who's startsnabbhet, att den kan vässas lite grann. Öppnade den inte väldigt bra den här gången? Jo, det har vi ju sett tidigare också. Torbjörn Jansson körde han någon gång på vallarna, blåser till ledning med han. Sen att han inte kan blåsa till ledning i ett elitlopp eller någonting. Men det jag menar när de ska ner till Frankrike med han och volta deras voltsystem, då behöver man ju öva lite på det. Mm. Det är min rekommendation i alla fall. Vi ser upploppet en gång till, invändigt Norton Commander i mitten av banan, Million Dollar Rhyme, och så längst ut kommer Örjan Kihlström och måttar in favoriten Who's Who till seger. Och vi ska självklart ta och lyssna till vad Örjan sa själv efter segern i jubileumspokalen med Who's Who. Ja, Örjan, vad har den här kvinnan betytt för dig? Ja, bland annat att jag får köra en sån här fantastisk häst och jättemånga före honom. Så att, ja, det säger väl allt vad hon har betytt. From Above hade jag aldrig kört utan henne, Marad hade aldrig kört utan henne och en rad andra topphästar. Så att, här är bara som en saga. Vad säger du om Örjan då, Margareta? Hur nöjd är du att du har honom som kusk bakom dina hästar? Men jag säger som... Han sa till mig en gång, jag sa, du får inte göra så här mot en gammal dam. Så han, det var, ja, men jag vann ju, så. Och det är det viktiga. Jag är jättetacksam att du valde att köra Who's Who idag. Jag tycker det var kul. Vad säger du om Who's Who? Ja, men det är en underbar individ. Alltså, det är det verkligen. Och det finns ju så mycket Maradja i han. Och faktiskt från Bav också i aktionen. Så där, så att, ja, det är en perfekt mix mellan två fantastiska hästar och det är otroligt att det kan bli så här bra. Vad känner du i den här stunden? Nej, det är bara, man bara njuter liksom. Det är underbart när det går vägen, ett sånt här viktigt lopp. Och man vet hur mycket det betyder för alla runt omkring som lägger ner så mycket jobb på hästar. Och, nej, det är bara underbart. Mm. Det är en jobbig fråga såklart, men hur jämför du honom med sin pappa Maharadja? Ja, men han har stora lekheter, det har han absolut. Och sen kan man ju fortfarande säga att det skulle vara omöjligt att bli lika bra som honom. Men han har i alla fall kommit en bra bit på vägen och det är bara att hoppas att han får vara hel och frisk och fortsätter. Och kunna utvecklas lite ytterligare förhoppningsvis. Hur högt värderar du den här segern och den här stunden just nu?
Ja, det känns verkligen bra just nu, verkligen. Grattis. Tack, tack. Där fick vi också höra Örjan gällande segern med Who's Who i jubileumspokalen. Leon, lyckades du klocka Who's Who sista 400? För det gick väldigt fort. Nej, jag har inte hans sista 400. Jag hade 11 på Million Dollar Rhyme sista varvet. 11 och 2 tror jag. Oh. Fina bilder ifrån Solvalla när Who's Who åker på väg av banan tillsammans med Örjan Kihlström till publikens jubel. Ja, vilket lopp vi har fått se, Stefan. Million Dollar Rhyme, tapper som tvåa. Norton Commander, tapper som trea. Ja, Norton Commander tycker jag väl det egentligen som har... Det var väl den som överraskade mest kapacitetmässigt. Han har inte heller gjort så mycket. Men han har utvecklats under vintern. Han har varit nere i Frankrike och tävlat på lite och sådär. Det är ju en silverdivisionshäst. Men gjorde det jättebra. Och när han får luckan 100 kvar invändet så rumplar han ju till några steg där. Så han får ta upp lite grann Conor Lugauer. Den hade nog varit närmare mål om han hade kunnat kört från den stund han fick fritt. Liksom. Mm. Ja, det var tre fantastiska prestationer av ettan, tvåan och trean.